tänkte jag vlogga lite. Så att först ska jag till jobbet och sen så ska jag till... Jo, jag ska till min syster och filma en timme typ. Där är det då. Jag ska gå nu och fixa ordning mig på toaletten och fixa ordning allting och så. Och sen ska jag... Ja, sen ska jag dra. Ja, alltså jag tror jag kör på den här frisyren. Förlåt om det ekar, men min toalett ekar. Vanlig budget som alltid. Äta min frukost. Men jag tänker jag jobbar ju på maten här så vad fan, de märker inte, men jag tar lite mat. Så att jag är på väg till jobbet nu och så syns vi där. Jag tänker filma lite. Någonting till min fru. Det är någonting som man kan köpa så där. Ja, du vill ha ju. Kärnkoppler, två storlekar, jättefina. Här har vi ett par kopparkoppler. Väldigt moderna. Annars här borta har vi en tvål som är väldigt populär. Väldigt romantisk. Ja, den var väldigt god. Ja, annars är det ju rätt. Ja, vad kostar en sån här? Det vet jag inte. Arbetarskorna är gratis om du tar dem i spel. Oj, vad bra. Jag kan kolla. Jag har nu då slutat jobbet. Så att jag ska till min syster som jag sa i morse. Och så ska vi köra en timme takeover på hennes kanal. Så ni, jag kan länka den här nere så kan ni gå in och följa. Bra, hur mår du? Jag mår bra. Jag hjälpte en kund. Jaså? Bra. Jättenöjd. Härligt. Vill han handla något? Ja, alltså han vill ha någon present och så till sin fru. Det är bra. Hon är väl lycklig, tänker jag. Han har så bra. Haft lugnt idag på jobbet. Ja, du jobbar som? Postis. Det är bra. Så vi tittar med det. Perfekt. Det är jag som är sönder i paket. Jag ska möta upp min bror. Då ska vi gå och gymma. Jag har mött upp min bror. Vi ska gå och gymma.
Är du taggad? Ja, det är kul. Upp då! Klara! Klara! Först så tänker jag... Pappa!